Under den inledande presentationen kommer en hel del olika saker att beröras. Dels kommer satsningen Stärkta bibliotek att presenteras. Vad är Stärkta bibliotek och hur ser uppdraget ut? Därefter kommer jag att beskriva det första året med Stärkta bibliotek och ge en sammanfattande bild, exempelvis genom att beskriva vad kommunerna har sökt för. Ansökningarna har visat upp en oerhörd bredd och visat sig svara mot stora och väldigt varierade behov ute i kommunerna. All form av biblioteksutveckling är synligt i ansökningarna. Och för att åskådliggöra denna bredd här har vi skapat ett antal kategorier för biblioteksutveckling inom folkbibliotek. Dessa kommer översiktligt att presenteras nu under webbinariet. Efter denna sammanfattning av Stärkta bibliotek och 2018 års ansökningsomgångar så ser vi framåt och diskuterar vad som händer 2019. När är ansökningsomgången? Vem kan söka? Och för vad kan man söka? Detta kommer jag att beskriva under webbinariet. Även frågor om bedömning och prioriteringar kommer att tas upp under denna del. Efter denna del eller presentation kommer Nina Ström som sagt att ta över och svara på frågor som ni har ställt via chatten. Och klockan 11 ungefär så avslutas webbinariet. Skulle ni komma på frågor i efterhand så är ni alltid välkomna att ta kontakt med någon av oss handläggare så ska vi göra vårt bästa för att besvara era frågor då i efterhand. Ja, vad är då Stärkta bibliotek? Många av er känner säkert till satsningen sedan förra året. Regeringen gav 2018 Kulturåret i uppdrag att fördela 225 miljoner kronor per år under 3 år till landets kommuner och deras folkbiblioteksverksamhet. Syftet med satsningen är att stärka folkbiblioteken genom att öka utbudet och tillgängligheten till biblioteksverksamhet i hela landet. Satsningen tar fasta på lokala behov och det komplexa uppdrag som uttrycks i bibliotekslagen, såväl när det gäller verksamhetsformer som prioriterade grupper. Ett viktigt syfte med Stärkta bibliotek är att stödet ska bidra till att biblioteken når fler invånare. Satsningen är 3-årig och sträcker sig mellan 2018 och 2020. Det är alltså ett tillfälligt stöd. Det är dock ett tillfälligt stöd som syftar till att ge långsiktiga effekter. Det är viktigt att satsningarna inom Stärkta bibliotek utgår från lokal kontext och de lokala behoven och i relation till bibliotekslagen och de utpekade verksamhetsområdena och prioriterade grupper. Men också att de bygger på långsiktiga och strategiska överväganden inom kommunerna. I arbetet med Stärkta bibliotek har Kulturrådet haft en kontinuerlig dialog med Kungliga biblioteket och sekretariatet för nationell biblioteksstrategi. Det har även funnits en dialog med det nationella projektet Digitalt först med användaren i fokus. Det bidrag man kan söka inom satsningen Stärkta bibliotek fördelas enligt en förordning om statsbidrag till folkbibliotek. Det är samma förordning som gäller för inköpsstödet, alltså inköpsstöd för litteratur till folk- och skolbibliotek. Inköpsstödet kommer finnas kvar som en egen stödform vid sidan av Stärkta bibliotek, men det är samma förordning som styr bidragsgivningen i båda fallen. Enligt förordningen så är det kommuner som kan söka, antingen en kommun enskilt eller i partnerskap med andra kommuner med en kommun som huvudsökande. Det är alltså möjligt för flera kommuner att gå samman om en ansökan. Regioner kan dock inte söka medel från Stärkta bibliotek utan får pengar ifrån eller via samverkansmodellen. I förordningen anges att kommunen ska ha en antagen biblioteksplan och saknas en sådan ska det finnas ett politiskt beslut att en sådan ska tas fram. Saknas både biblioteksplan och beslut kommer ansökan att ges avslag. Under första året har söktrycket varit mycket högt. Det har varit uppenbart att det finns mycket stora behov och ett jättelikt engagemang när det gäller att utveckla biblioteksverksamhet och att göra den angelägen för fler.
Som jag kommer att utveckla ytterligare strax finns en enorm bredd i ansökningarna som kom in under 2018. Komplexiteten och mångsidigheten i folkbibliotekens uppdrag framträder mycket tydligt om vi betraktar ansökningarna sammantaget. Det är också tydligt att behoven och förutsättningarna ser väldigt olika ut i olika kommuner. Folkbibliotekens ekonomiska villkor skiljer sig mycket åt och de utmaningar och förutsättningarna är väldigt stora. Skillnaden är väldigt stora helt enkelt mellan olika delar av landet och mellan olika kommuner. När det gäller stärkta bibliotek första år så är det en mycket hög andel som har beviljats medel för att stärka biblioteksverksamheten under 2018. Sammanlagt 272 av landets 290 kommuner har beviljats bidrag under årets två ansökningsomgångar. Detta motsvarar cirka 94% av Sveriges kommuner. Så det har varit ett enormt engagemang kan man säga. I första omgången under 2018 sökte 198 kommuner, sammanlagt 294 miljoner. Och Kulturrådet fördelade då 153 miljoner. Under andra ansökningsomgången sökte 148 kommuner, sammanlagt 149 miljoner. Och Kulturrådet fördelade då 67 miljoner. Och totalt har Kulturrådet genom satsningen Stärkta bibliotek fördelat 220 miljoner kronor till folkbibliotek över hela landet 2018. Vissa kommuner lämnade in en ansökan och andra kommuner lämnade in flera. Exempelvis i de skilda ansökningsomgångarna. Ett viktigt syfte med Stärkta bibliotek är att förbättra kommunernas möjlighet att leva upp till bibliotekslagen. En del av detta är att skapa ett ökat kunskapsunderlag kring olika områden där luckor kunnat identifieras. Så under 2018 så har två uppföljningsstudier initierats av Kulturrådet på biblioteksområdet. En rapport kommer att behandla folkbibliotekens förutsättningar i glesbygd. Och den studien genomförs av en forskare vid Linnéuniversitetet. Resultatet av den studien kommer att presenteras i höst. I september. En annan rapport kommer att handla om folkbibliotekens uppdrag och verksamhet gällande personer med kognitiva, intellektuella och psykiska funktionsnedsättningar. Den studien kommer att genomföras av Begripsam AB och resultat kommer att presenteras om drygt ett år, det vill säga i början av januari 2020. Det är två områden som vi har känt att det finns en lucka att fylla när det gäller kunskap. Som jag nämnde tidigare har det varit enorm bredd i de ansökningar som kom in under 2018. Ansökningarna har utgått från lokala förhållanden och behov och i stort sett samtliga av folkbibliotekens verksamheter är synligt i ansökningarna. Väldigt många ansökningar rör verksamheter som riktar sig mot bibliotekslagens prioriterade grupper. Här ser ni de kategorier som vi har använt för att beskriva ansökningarna eller för att beskriva bredden i ansökningarna. Så att ni ser att det är väldigt många olika delar av verksamheten som man har sökt för. Om vi ser till exempel till nationella satsningar så har vi två stycken stora digitala satsningar, digitala bibliotekstjänster som har fått medel. Den ena är Världens bibliotek som är ett digitalt bibliotek med litteratur på olika språk. Det är ett nordiskt samarbetsprojekt där Kungliga biblioteket är aktiva. Malmö kommun har fått pengar för att utveckla ett användarvänligt gränssnitt till det digitala biblioteket. Sen har vi Biblix som är en app där man kan läsa e-böcker och en e-boksapp helt enkelt för barn mellan 6 och 12 år som även innehåller en hel del läsfrämjande funktioner. Så det är två liksom, digitala satsningar som har en nationell relevans i allra högsta grad. Då ska vi se. Ett område som många har sökt pengar för är anpassningar och förändringar i bibliotekslokalerna. Inte minst när det gäller själva biblioteksrummen brister likvärdigheten och på många håll är lokalerna och möbleringen ålderstigen och eftersatt.
Satsningarna på lokalerna skiljer sig mycket sinsemellan, men är alltid motiverade utifrån tydliga verksamhetsperspektiv. Rummets betydelse för förmedling och måluppfyllelse lyfts fram i ansökningarna. Ofta handlar förändringarna om att svara mot nya behov och sätt att använda biblioteken, exempelvis till följd av förändrad befolkningssammansättning lokalt, förändrad barnavdelning, tillgänglighetsanpassningar, inrättande av en familjeavdelning eller förbättrade möjligheter till studier är exempel på insatser som har med biblioteksrummet att göra. Även inom det digitala har ansökningar varit av väldigt varierad karaktär. Inom detta område har vi bland annat sett ett antal samarbeten mellan kommuner där flera bibliotek vill gå samman i regionala webb-, katalog- och mediasamarbeten. Flera av de projekt som sker som ett partnerskap mellan flera kommuner är alltså digitala satsningar. Ett annat exempel rör självbetjäning och annan digital upprustning av biblioteken. Även när det gäller bibliotekens digitala resurser ser vi väldigt stora skillnader i förutsättningar. Satsningar på makerspaces och fixotek dyker upp bland ansökningarna. Många kommuner vill satsa på kreativa aspekter av det digitala. Vissa vill även börja med utlåning av surfplattor, så kallade hublets. En del av ansökningarna relaterar till den nationella satsningen Digitalt först och Folkbibliotekens uppdrag att främja digital delaktighet i kommunerna. Dessa projekt skiljer sig också åt men handlar ofta om kompetensutveckling och rekrytering, exempelvis av IT-pedagoger. Många har sett Stärkta bibliotek som en möjlighet att stärka kompetensen inom organisationen. Det kan som sagt röra det digitala området, men det kan även röra läsfrämjande och breddad språklig kompetens. Ofta vill man rekrytera ny personal för att svara mot nya utmaningar och uppgifter. När det gäller kompetensfrågan kan det vara värt att nämna en intressant förstudie som ska göras som ett samarbete mellan Göteborg och BOS i Borås. Där tittar de på möjligheten att ta fram en grundläggande bibliotekar eller biblioteksutbildning riktade mot nyanlända. Folkbiblioteken ska särskilt främja läsning och tillgång till litteratur. Och på läsfrämjande området söker många kommuner för att utveckla samarbeten med andra lokala aktörer och professioner. Samverkan ses här som en viktig förutsättning för att kunna leva upp till bibliotekslagen, inte minst när det gäller prioriterade grupper. Bland läsfrämjande insatserna ser vi verksamheter kring småbarns språkutveckling, uppsökande verksamhet gentemot äldreomsorg och så vidare. Och överhuvudtaget ett stort intresse också för metoder som biblioterapi och shared reading. I en kommun har det anställt en så kallad kommunförfattare som ska arbeta både läs- och skrivfrämjande. Många kommuner har ansökt om medel för att införa mer öppet på ett eller flera av sina bibliotek. Det ser lite olika ut hur dessa satsningar ska genomföras. I många fall ingår förstudier och anpassningar av tekniken som exempelvis genom att införa RFID och självbetjäning. Vissa kombinerar mer öppet med mer allmänt lyft av biblioteksrummet, såsom ombyggnationer och inköp av nya inventarier. Många ser i mer öppet även en möjlighet att stärka samarbeten med andra lokala aktörer. Vid sidan av läsfrämjande är även det språkutvecklande dimensionen av folkbibliotekens arbete väl synligt i ansökningarna. Exempel på detta är samarbetet med förskola samt förstärkning av mediebestånd på olika språk. Så kallad mångspråkig biblioteksverksamhet är ett område där många vill satsa, vilket i allra högsta grad också ligger i linje med bibliotekslagens formuleringar. Vi kan även se vissa satsningar som rör nationella minoriteter, vilket också är prioriterade bibliotekslagen. Det är positivt att det finns bibliotek som söker medel för att utveckla uppdraget att revitalisera minoritetsspråken lokalt. För att nå sina mål måste biblioteken många gånger söka sig utanför sina egna lokaler. Det är därför inte överraskande att det uppsökande arbetet förekommer i stor utsträckning i kommunernas projekt. Lokal samverkan är ofta utgångspunkt för det uppsökande arbetet, men metoderna varierar. Bland ansökningarna ser vi biblioteksbussar och biblioteksbilar, och vi ser också mindre kostsamma satsningar på exempelvis cyklar och pop-up-bibliotek.
En relativt stor grupp bland ansökningarna handlar om bibliotekets arbete för den sociala sammanhållningen. Här kan exempelvis satsningar på medborgarservice, också uppsökande sådan, och digital delaktighet nämnas. Vi ser många ansökningar som handlar om bibliotekets roll för integration på olika sätt. Ett exempel är satsningar på språkvärdar som ska bidra till sänkta trösklar och främja dialog med nya användargrupper. Även satsningar på biblioteket som mötesplats förekommer, exempelvis genom satsningar på programverksamhet. Som framkommit finns en stor bredd. Variationerna är stora både när det gäller idéer, verksamheter och orsaker till kommunernas prioriteringar. Ansökningarna är formulerade i relation till bibliotekslag och lokal biblioteksplan. Även de sökta beloppen varierar väldigt mycket. Och skillnader mellan olika delar av landet, mellan stora och små kommuner, mellan stad och landsbygd framträder väl genom ansökningarna. Vad som dock är gemensamt är en stark tro på folkbibliotekens möjlighet att göra skillnad i sitt lokalsamhälle. Och man kan generellt sett säga att genom stärkta bibliotek framträder en väldigt kraftfull och grundmurad tilltro till kraften i folkbibliotekens uppdrag och uppgifter. I mars ska Kulturrådet lämna in en delrapport till Kulturdepartementet. Där ska vi redogöra för första året med stärkta bibliotek. Tanken är att denna delrapport ska ligga till grund för en lite mer omfattande delrapport där vi även ska inkludera goda exempel. Att sprida kunskap och inspiration är viktigt, inte minst eftersom det finns otroligt mycket spännande och inspirerande verksamheter att berätta om. Denna utökade delrapport ska vara klar till biblioteksdagarna i Helsingborg nu i vår. Så, det var lite kort från första året med stärkta bibliotek. Och nu är det dags att se framåt och prata lite om vårens ansökningsomgång. Under 2018 var det två ansökningsomgångar, men i år så blir det bara en ansökningsomgång. Denna är mellan 7 mars och 4 april. Mer information om utlysningen hittar ni på Kulturrådets hemsida. Och där kommer ni även kunna hitta ansökningsformuläret. Har ni konkreta frågor om själva ansökningsförfarandet kan ni alltid höra av er till oss. Beslut kommer att dröja ungefär 2 månader och kommer att ges i början av juni i år. Har ni ett projekt som är flerårigt och som inleddes i och med något av förra årets ansökningsomgångar är det möjligt att söka för projektets andra år nu. I ansökan behöver då en kort lägesrapport ges. Hur har arbetet gått? Vilka lärdomar har gjorts och vilka resultat kan man se än så länge? Denna lägesrapport behöver inte vara särskilt omfattande. För första årets insatser ska det skickas in redovisningar. Det gäller alla beviljade projekt. Och redovisningsdatumet ska finnas angivet i ansökan, eller i beslutet, ursäkta. Vem kan då söka pengar för stärkta bibliotek? Som jag nämnde tidigare styrs bidragsgivningen av en förordning. Där anges att det är kommuner som kan söka. Kommuner kan söka enskilt eller i partnerskap med andra kommuner. Folkbiblioteken i en kommun kan själva söka om de har rätt att vara firmatecknare för kommunen. Det här varierar som sagt och är beroende av kommunens delegationsordning. Regioner kan som sagt inte söka detta bidrag. I förordningen anges som sagt att det behövs finnas en antagen biblioteksplan. I det fall en sådan inte finns behöver det finnas ett beslut i kommunen att en sådan ska göras. För vad kan man då söka pengar? Som jag visat från 2018 så har bredden varit enorm och i praktiken rört samtliga delar av folkbibliotekens verksamhet, inklusive sådant som lokaler, utrustning och öppethållande. Vägledande för stärkta bibliotek är bibliotekslagen och kopplingen till den lokala kontexten. Bibliotekslagens utpekade verksamhetsområden och prioriterade grupper är viktiga riktmärken.
Stärkta bibliotek handlar om att skapa förutsättningar för folkbiblioteken att nå fler. Hur detta ska gå till kan förstås variera stort. Det kan handla både om nya metoder, men det kan också handla om att stärka redan befintlig verksamhet. Det är viktigt att insatserna svarar mot behov och förutsättningar lokalt. Förutom att insatserna ska svara mot de här lokala behoven så är det även viktigt att det finns en långsiktighet i satsningen. Stärkta bibliotek är en tillfällig satsning som gör det möjligt för kommunen att investera och rusta. Och det är därför viktigt att satsningarna kan resultera i något som kan tas vidare och utvecklas även efter 2020. Ett sätt att utveckla biblioteksverksamheten är genom kompetensutveckling. Folkbibliotekens uppdrag är komplext och mångsidigt och i ett förändrat samhälle behövs inte sällan nya kunskaper och färdigheter. Exempel på sådan kompetensutveckling kan vara inom läsfrämjande området. Utbildningar i samband med satsningen Digitalt först är ett annat exempel på kompetensutveckling. Något annat som vi uppmuntrar är satsningar på ungdomar eller unga. Exempelvis i socioekonomiskt utsatta eller svaga områden. Även om det förekom ansökningar som handlade om ungdomsverksamhet i de tidigare ansökningsomgångarna så ser vi gärna fler ansökningar som rör verksamhet som riktar sig mot unga. Så, hur bedömer vi då ansökningar? Vi tar hänsyn till många olika aspekter. Ska vi se. Satsningen ska som sagt utgå från behoven hos kommunens invånare och vara grundad i en omvärldsanalys. I ansökan bör det framgå på vilket sätt insatserna gör att utbud och tillgång till biblioteksverksamhet når fler, i synnerhet prioriterade grupper. Den bör även visa hur satsningen kan få långsiktiga effekter i kommunen eller för kommunens biblioteksverksamhet. Vid bedömningen tas särskild hänsyn till kommunernas olika förutsättningar att bedriva folkbiblioteksverksamhet. Det är tydligt att det inte är likvärdigt idag och det är någonting så att säga, som vi liksom tar med i beräkningen vid bedömningar av ansökningar helt enkelt. Ansökningar bedöms även i relation till varandra i och med att det är en begränsad mängd pengar. Och det kan hända att en ansökan beviljas men att beviljade beloppet blir lägre än den summa som anges i ansökan. Så, det var en kort genomgång av ska vi se här. Det var en kort genomgång av förra årets ansökningsomgångar och det kommande. Då ska vi se. Hoppas att ni har fått ut någonting av webbinariet så här långt och att ni har skickat in många frågor. Nu ska vi ta en liten kort paus innan Nina Ström tar vid och börjar besvara en del av era frågor. Så fortsätt att skriva frågor i chatten. Så tack för mig.
Hallå. Ja, hej. Nina Ström heter jag och jag tänker svara här på era frågor. Och den första frågan är, kommer allt det här att läggas ut efteråt? Och det vill jag genast berätta att det kommer det att göra. Både själva presentationen, alltså hela webbinariet med presentationen om första året och inför ansökan 2019 kommer läggas ut. Och vi kommer också lägga ut samtliga frågor och svar som ni skickar in. Jag kommer svara på så många jag hinner nu, men vi kommer också lägga upp det skriftligt på Stärkta bibliotek på vår webbplats så att man i efterhand kan gå in och läsa fråga svar. För det kan tänkas att vi inte kommer ha möjlighet att hinna svara på alla frågor nu. Men ingen ska bli utan svar och man kan också kontakta oss efteråt förstås om det skulle vara någonting. Ja, nu ska vi se här vad vi har fått in för frågor. En fråga är så här. Kan man ansöka om samma projekt även i år, även om man inte ansökte om det som flerårigt från början? Det kan jag svara att ja, det kan man. Man söker alltid, även om man från början har angett att man planerar treårigt, så måste man ändå söka för varje år. Så det blir en ny ansökan ändå i 3 år. Så att om man då har sökt för ett år och sen märker att det här var väldigt lyckat eller att man vill utveckla det ytterligare, så går det absolut bra att söka för ett år två, trots att man inte hade då skrivit i första ansökan att det var flerårigt. Det går alldeles utmärkt. Ja, nu ska vi se här. När det gäller att ansöka om att förlänga en projektperiod, hur går det till? Hur generösa är ni om det finns en giltig orsak? Där skulle jag nog vilja säga att vi är väldigt generösa. Vi vet att saker och ting kan ta lite längre tid än vad man kanske trodde. Det kan gälla till exempel om man vill rekrytera personal. Det kan vara upphandlingar, det kan vara beställning av olika möbler eller inredning. Alltså saker och ting kan ta längre tid. Och det finns ingen anledning att inte kunna förlänga några månader ifall det finns behov av det. Ifall man fortfarande har samma utgångspunkt eller samma tanke med insatsen och planerar att göra samma sak. Så det skulle jag nog säga att vi är generösa. Men förstås så behöver vi en skriftlig motivering och en skriftlig önskan för att föra in det i insatsärendet. Nästa fråga är någon som undrar om regionbiblioteken kan räkna med bidrag i samma storleksordning som 2018. Alltså 25 miljoner fördelade på respektive region. Ja, det kommer se exakt likadant ut i år som det gjorde förra året när det gäller regionbiblioteken. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Hur påverkar kommunens egna bidrag och inställning till kommunens bibliotek era bedömningar? Vi har inte något krav på egenfinansiering när det gäller Stärkta bibliotek alls. Däremot så är det förstås så att vi tittar på varje kommuns olika förutsättningar. Att man har en slags omvärldsanalys, att det kan ha hänt olika saker i kommunen som förstås kan påverka bedömningen. Men det finns inte något krav på egenfinansiering. Om ett bibliotek har flera ansökningar, bör de då rangordnas? Ja, det underlättar ju naturligtvis eftersom det är kommunen själv som anser vi som bäst känner till vilka behov man har och vilka insatser som behöver göras för att svara mot bibliotekslagen, så är det väl alldeles utmärkt om man gör en sån prioritering. Hej, vi beviljades bidrag första omgången, sökte även andra omgången då vi fick avslag med kommentaren går att söka 2019. Innebär detta att jag kan skicka in samma ansökan på nytt igen under ansökningsperioden? Eller måste jag fylla i ett nytt ansökningsformulär eller kan jag återanvända det förra? Det betyder förmodligen att det var ett flerårigt projekt och att det här var år två. Och därför så söker du först nu då 2019 för år två. Så det är alltså inget fel på själva ansökan eller ansökningsblanketten utan att det bara behövde vänta till år två. Så du kan i princip återanvända innehållet men behöver fylla i en ny blankett som kommer då publiceras under ansökningsperioden 2019. Hur kommer regeringsskiftet att påverka satsningen för 2020? Ja, det är ju omöjligt för oss att veta än.
Men det är i alla fall inga förändringar 2019. Så mycket vet vi. Om man redan har fått bidrag 2018 för att göra en filial mer öppen, hur sannolikt är det att man får bidrag för att göra ytterligare en filial mer öppen i denna omgång 2019? Det kan absolut vara möjligt. Det är ju lite grann som man kan tänka att ett flerårigt projekt som man fortsätter utveckla. Så det finns absolut möjlighet för det. Det kan man inte lova nu förstås, men en ansökan kan jag absolut skicka in. När kommer kommunerna att kunna ansluta till den nationella satsningen på Biblix? Ja, alltså Biblix fick ju beviljat för att göra den tjänsten nationell. Så de håller ju på att utveckla det. Nu törs inte jag svara på hur långt de har kommit, men jag tänker att det allra bästa är att kontakta projektägarna som då är Stockholms stadsbibliotek och Malmö stadsbibliotek och fråga helt enkelt. Och också kanske också kontakta dem för att visa att man är intresserad av att gå med. Det kan ju också vara bra så att de får veta det. Det verkar vara en princip att det belopp kommunerna söker bantas med typ 30% utan närmare besked om vad i ansökan de inte ska göra. Vad är skälet till det? Ja, det där tror jag nog ser lite olika ut faktiskt. Det är nog flera som har fått hela sökta summan och flera som har blivit bantade med betydligt mer än 30%. Anledningen är ju egentligen alltså dels att man ser alla ansökningar läses liksom mot varandra. Och sen kanske det också är så att anledningen till att man inte får veta varför eller vad man ska dra ner på är att vi anser att kommunerna själva är bäst på att avgöra det. Man kanske till exempel har lämnat in en ansökan där man har sökt om att man vill som tre spår, att man vill arbeta läsfrämjande med barn och man vill arbeta uppsökande mot äldre och att man vill ha mer öppet. Och då kanske vi exempelvis då har beviljat en del av det sökta beloppet, men tänkt att kommunen själv bäst avgör om vilket av de här spåren som man i första hand vill göra en insats på. Ska jag skicka in en ny ansökan nu i mars-april 2019 för att få medel för hela år 2 om ansökan som gjorts har startdatum 2018-12-01 och slutdatum 2020-03-15. Ja, oj, vänta nu måste jag, det blev en lite knepig fråga. Ja, alltså om jag tänker så här, man skulle kunna vänta ett år till med att söka kan man tycka, men då blir det ju faktiskt ett glapp för att ansökan för 2020 blir ju också då i mars-april med beslut i juni. Så jag skulle nog föreslå att du lämnar in en ansökan också nu, 2019. Kan man i denna ansökningsomgång söka för ett tvåårigt projekt, exempelvis år 1, september 19 till augusti 20, år 2, september 20 till september 21? Det kan man absolut göra, fast man kan bara söka för ett år i taget, så är det alltid i alla våra ansökningar eller projekt och bidrag. Däremot så kan man ange i ansökan att man har för avsikt att ha ett tvåårig satsning. Om jag fått lägre bidrag än ansökt summa, vill ni då få in en ny reviderad budget? I vissa fall vill vi det, om det är en väldigt stor skillnad mellan den ansökta summan och den beviljade. Men i så fall så har ni fått besked om det i beslutet. Då finns det som en kommentar i beslutet att vi önskar en reviderad budget. Så har ni inte fått det så behöver ni inte lämna in någon reviderad budget. Hur mycket pengar finns att fördela 2019? Det är exakt samma summa som 2018. Vi har 225 miljoner per år i 3 år att fördela till kommunerna. Och sen är det plus då de 25 miljonerna som går via samverkansmodellen regionalt. Vi ser om det kommer några fler frågor här nu eller om ni har fått svar på allt ni undrar.
Och som sagt, presentationen kommer man kunna se på i efterhand. Vi hoppas att den kommer komma upp i början på nästa vecka. Och då kommer vi också lägga ut de frågor med svar som vi har svarat på nu. Att de kommer finnas också skriftligt. Ja, men vad bra. Då får ni helt enkelt bara lycka till med era ansökningar och hör av er om ni undrar någonting. Så vinkar vi hej då nu, tror jag. Jag ska också komma och vinka.